Hejsan och god morgon. Nu är jag på väg ut i bilen. Mamma är där borta och kastar sopor. Och nu ska vi åka till Töcksfors. Nu blir det mer shopping. Alltså jag måste verkligen hitta julklappar nu. För förra gången vi var och handlade på Norrby Centre och i Strömstad, då köpte jag bara saker till mig själv. Och jag har inte köpt en enda julklapp till mamma. Det kan jag ju för sig inte göra nu heller för hon är med. Men jag vet vad jag ska köpa till pappa. Jag måste bara hitta det. Så ni ska få följa med till Töcksfors. Nu är vi framme i Töcksfors. Jag har parkerat här bak. Jag vet inte om det är personalparkering eller vad det är. För det är liksom på baksidan. Men det står inte skylt att jag inte får parkera där. Så då gör jag det. För då får jag i alla fall inte massa bulkar och vagnar och skit i bilen. Men nu ska vi gå upp för den trappen där, om den syns. Och sen så blir det shopping! Jag vet precis vad jag ska köpa till pappa. Men jag kan inte säga det till er tyvärr, för han kommer att se på den här videon. Men ni ska ju få se på allt annat jag ska köpa i alla fall. Vi börjar på XL Outlet. Vi går och tittar lite här inne på XL Outlet, men jag har inte hittat just det jag vill ha. Mamma har inte hittat något heller. Jo, där. Oh, den var fin. 249 kronor. Det här är Hansen. Ja, vi ska gå och titta lite mer här. De har ullvagn här. Det är så fina tröjor. Och den här svarta ullvagnen var snygg. De är så sköna för att det är så hög hals på dem. Mamma köpte sån här plockig pin inne på XXL Outlet. Men nu har vi gått vidare. Nu ska vi gå in här på sportshoppen och se om vi hittar något här kanske. Åh, ta, vilken söt! Jag är lite sugen på ett par nya Nike-skor, men jag skulle vilja ha kanske mörkgröna eller något. Det här är så snyggt, det här turkosa kari. Nu har vi gått ner här i skoavdelningen till barn. För som ni vet så ska min syster få en liten kille. Och såna små söta bebisskor, typ i Nike, eller kolla här! Nej, här, kolla! Nike! Mamma! Oh, Converse, få se! Kolla, Adidas! Oj, hur får man ner den här då? Vänta, så. Titta, vilken söt! Jag hittade en t-shirt här som jag egentligen ville ha, för jag tyckte den var skitsnygg, men det finns inte i min storlek. För jag tänkte att få den här så kan man ju sy fast, så kan man ju skriva feminist över. Så blir det Army. Ha, ha. Nu har jag handlat lite julklappar till pappa. Vi la det i en sån här handlinär så att han inte ska se vad det är för påse vi kommer hemma sen. Nu är vi inne på kappa, eller jag vet inte, vi ska säkert se på lite mer barnkläder för det är så kul. Men ja, jag har faktiskt inte köpt någonting till mig själv idag än. Eller bara en choklad då. Alltså kolla hur söta är inte de här. Åh, jag dör. Det är så mycket söta barnkläder. Vi har gått in på en butik som heter Big Box nu. Jag har ingen aning om vad det är, men det var såna här superbilliga priser. Så det fick vi in. Men jag tyckte inte det fanns så mycket fint här egentligen. Jag måste hitta en H&M. Och jag vet inte om det finns på det här centret. Men jag vill ha en sån läppstift från Sleek. Och så vill jag ha en halsduk som är lite som burgunderröd eller kanske svart. Så det är egentligen där jag går och letar efter nu. Men här fanns inte, så jag tycker att vi går ut härifrån nu igen. Vi var inne i en djurbutik och jag vill egentligen köpa sånt där diadem som den här hunden har till Marco. Men de blir för liten. Så istället så får han en sån här Rudolf. Vänta, jag måste höra på det här. Vänta. Ho, ho, Merry Christmas! Ho, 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 Merry skitcool, ja. Det blir julklapp till Marco. Ah, julstämning. Kolla vad mysigt. Ah, nu har mamma handlat massa saker till sig själv. Och jag har hittat en halsduk. Den blev grön. Inte burgunder, för det fanns inte. Men jag kommer ju som vanligt att visa er allt jag har köpt när jag kommer hem, förutom julklappar. Men ja, nu har vi ju gått på hela centret, så jag vet inte om vi ska åka bort till Rusta nu, lite längre bort. Och sen börjar bli lite hungrig om vi ska äta kanske. Nu har vi kört lite längre bort till det andra shoppingstället i Töcksfors. Och kolla där borta, de ska öppna Dollarstore 24 november. Det är så kul, men nu blir det Rusta. Och sen ska vi på Ica för vi ska köpa lite mat inför julen när vi ska baka och sånt där. Och jag fattas
en julklapp till pappa, men den tror jag inte att jag får tag på här i Töcksfors. Så den får jag antingen beställa på internet eller se om den finns någon annanstans. Ja, vi tar en sån där på kodok. Det är synd att det inte finns den här stora till hundar, den här Batman, men den har blivit för liten för Marco. Den hade varit cool. Eller en tomtedräkt, men den blir för små. Nej då, jag skojar bara. Skitful. Vi är färdiga på Rusta, så det enda vi har kvar att handla nu, det är mat och baksaker. Och jag, om de inte har på Ica Power King, så måste jag köpa det inne på Eurocash, för jag måste bunkra upp så att jag har tills i jul. Jo, det fick du. Kolla! Kolla, marshmallow fluff. Vad är det här? Det här är så coolt. Vad använder man det här till? Är det någon som vet? För jag blev sugen på sånt, men... Herregud, jag har aldrig sett glutenfri. Wow, no fat. Jag tycker egentligen inte om kaffe, men för många år sedan så fick jag smaka sån här av min moster. Med daimsmak, och det är såna daimbitar i. Och jag har inte sett den på jättelänge. Jag tror jag ska ta med en sån här nu faktiskt, för de är jättegoda. Det är såna daimklumpar. Eller vänta, jag måste se om det palmolja i först. Nej, det var det inte. Då tar vi med en sån. Yes, jag fick min parking. Så nu är vi på väg. Eller inte än. Men nu ska vi åka hem igen till mamma och pappa. Så ja, vi var inte borta så himla länge ändå. Nu är vi hemma igen. Vi har varit hemma ett bra tag. Vi har hunnit äta middag och titta lite på tv. Så nu är det ganska sent. Men nu tänkte jag visa er vad jag köpte av det som är till mig själv. För idag så köpte jag julklappar. Eller jag köpte bara julklappar till pappa. Men till mamma får jag ju köpa en annan dag. Alla andra är jag färdiga med. Men det jag köpte till mig själv var... Jag köpte den här skitfina plånboken, tycker jag. Den köpte jag på Kappahl för 99 kronor. Jag tyckte den var skitfin, den är liksom här fluff. Sen så köpte jag Clairasil, 2 stycken. Och den här daimkaffen som jag visar i butiken. Och sen så köpte jag ett par jultrosor, jag tyckte de var lite söta. Och en grön, sån lite mossgrön halsduk, och den här är jätteskön. Och sen så köpte jag på mataffären en sån här äpplemost, för där köpte jag ju när jag och mamma var på bärpresseriet, och den är skitgod. Oh! Till sist. Drrr. En platta Power King, för att jag måste ha till jul. Jag vet inte. Jag köpte ju en för inte, eller förra helgen köpte jag en. Men jag vet inte om det räcker till jul, så jag måste ha det. Så det var allt jag köpte idag. Nu, hörni, är det dags att packa in paket. Jag har redan börjat här med ett, för att jag kan tyvärr inte visa er vad som är i här. Men det är så mysigt att packa in paket. Lyssna på julmusik, det gör vi ju i och för sig inte nu. Men åh, alla bara de här, när man förbereder sig till jul, det är så trevligt tycker jag. Marco älskar paket, kolla. Nu står han och tigger efter paket. Men du, det är inte julafton idag. Nu har jag packat in 2 paket här. Båda är faktiskt till pappa. Men jag kom ju på, herregud, jag handlade ju när vi var på Rusta också. Och där glömde jag ju helt bort att visa er. Jag tyckte det kändes som att det var lite där jag visade först. På Rusta så köpte jag en pärondryck. Hoppas den är god, för jag har aldrig smakat den för. Och sen så köpte jag den här tvålen som luktar apelsin och kanel. Och den luktar skitgott. Sen så köpte jag en sån här badrumsmatta på Rusta som jag ska ha uppe i Idre. För den jag har där nu, den är för liten. Och den här var lite fluffig och fin. Så det blir nog bra. Så det var det jag köpte. Nu ska inte vi göra något mer idag som jag tänker filma. Vi ska bara packa in lite mer paket. Så jag avslutar videon här. Tack för att ni tittade. Hej då!